Sonjas blixtbesök i Stockholm, konstmingel och lunch med prinsessan. Vilken kväll på Valdemarsudde med Norges drottning Sonja Mittvimlet. Lunch på Stockholms slott och champagnemingel på Kungliga Djurgården. Drottning Sonja är på officiellt blixtbesök i Sverige och hon fick en härlig dag i sällskap av både Hagasessan Kristina och den fantastiska utställningen Hör Tervig, Hill. Dröm och verklighet som var själva anledningen till Sverigebesöket, och som hon invigde med ett ovanligt raskt klipp. Svensk dam var på plats och vi mötte en kunglig power lady. Drottning Sonja är med sina 165 cm mycket kortare än man tror, men hon utstrålar stor pondus. 87-åriga Sonja intog prins Eugens salonger med självklar elegans, klädd i en kungsblå aftontopp som glänste i silver. I handen höll hon dagens glammigaste väska, en dyr grip från Gucci. Och smyckena, ja, som nästan alltid annars var de i nutida design. I stora gallerisalen väntade kvällens 100 förväntansfulla VIP-par, och det var en stolt museichef som hälsade alla välkomna till denna förhandsvernissage. Konstintresserade Sonja satt på första parkett. Vilken kunglig drömgäst! Drottning Sonja den första Stockholm. Norges drottning och alla vi andra fick höra Thorleif Thedéen och Anders Nilsson spela Bach och Ravel, och sedan utbröt minglet i prinsens vackra våning. På plats var även hovchefen Fredrik Wersäll och hovets first lady Kirstin von Blixen-Finecke, som fick representera kungahuset. Nu när drottning Silvia hade drabbats av dödsfall i familjen och tvingats ställa in på grund av begravningen i Belgien. Annars har ju norska kungafamiljen haft det tufft den senaste tiden, med härvan kring Mette-Marits brottsmisstänkte son Marius Borg och skandalscenerna under prinsessan Märta-Louise bröllop, där bruden gömdes bakom vita skynken för att bröllopet var sålt och brudparet skulle kunna kassa in. Kanske var drottning Sonjas leende också en aning avvaktande, i alla fall framför oss i media. Men annars, av allt detta märktes ingenting, denna sensommarvarma septemberkväll på Kungliga Djurgården.